To make great art, you need to put yourself at great risk. Spider-Man's name is Peter Parker. What the f***? That's right, folks. Spider-Man is in fact Peter Parker. Jag jobbar I familjeföretaget och nu jobbar ni två för mig, gamlingar. Missar ni gärna? Nej. Dang. Jag kan idag bekräfta att jag har gjort en funn. Daniel Benstedt blev angripet av ulven. Ulven angriper inte människor. Det sista jag har varit ett stappis åtta möllare. Monika Snöge. Marlene. Loomulikot Merle. Men gud, vad lättavad. Jag vill se honom dömd för terrorbrott. De är inte ensamma. Har ni någon aning om vad han ska slå till igen? Jag har ingen jävla aning.